Jag tror att Centern är intresserad av en överenskommelse. Maud Olofsson har ju också sträckt ut en hand och sagt att energipolitiken kommer inte att vara... Kallur och Carolina Klyft. Susanna sprang på utomordentliga 12,73. Jenny blev tvåa på 13 blankt och Klyft, hon slutade trea. Det här var en sån här riktigt toppen dag var. 12,73, vad säger du om den tiden? Det är det tredje bästa lopp jag någonsin gjort, så det känns väldigt, väldigt härligt. Kajsa Bergqvist kunde kontrollerat vinna i höjdhoppet. Hon radar upp 2 meters hopp nu. 2 blankt blev det igår kväll. Emma Gren slutade trea på 1,90 och ryskan Tatjana Kivimayagi blev tvåa på 1,93. Och Kirsten Berlin hoppade 4,45 i stavhoppet och kvalificerade sig därmed till VM i Helsingfors. Och det gjorde även Louise Gundert på 400 meter häck. Efter total dominans i GP-serien var det Tony Rickardsson som stod i centrum inför Speedway-toppmötet Masarna Västervik. Redan i det första heatet visade stormästaren Tony att han och Masarna skulle bli svårslagna. En 5-1 till hemmalaget i första heatet och både Rickardsson och Antonio Lindbäck var på hugget och körde med stort självförtroende. Som mest hade Masarna en 18-poängs ledning innan serieledarna reste sig och plötsligt hade ledningen krympt till 4 poäng. I det 15:e heatet kom avgörandet genom Antonio Lindbäck. Som definitivt bröt Västerviks segersvit. Masarna vann med 54-42. Jag var lite sur på att jag missat 2 hit där, så jag ville verkligen ta det här sista hitet. Jag fick till en ganska bra start och åkte satt där, så det var skönt. Nej. Ja, då det är jag. Och i övrigt hade vi segrar för Kaparna, Luxostars, Piraterna och Vargarna. I gårdagens allsvenska fotbollsmatch tog Helsingborg emot Sundsvall. Stor hemmadominans i början, men efter 20 minuter Tobias Eriksson spelar fram Andreas Hermansson. Daniel Andersson räddar, men Tobias Eriksson som följt med. 0-1. Strax före halvtidsvila. Upprullning. Kari Kesi 1-1. Och 1-1 stod det också i paus. Karisik. Gustav Andersson. Karisik igen. Och där kom avgörande. I den 77:e minuten Gustav Andersson som kommit in istället för Graulund. 2-1 för Helsingborg mot Sundsvall på Olympia. Helsingborg klättrar 4 placeringar upp till den 4:e platsen medan Sundsvall är kvar på nedflyttningsplats. Och så spelades 2 matcher i Superettan igår och vi hänvisar till text-tv sidan 345 för resultat och tabell. Bara 6 bilar kom ju till start i VM-tävlingen i Formel 1 den 19 juni. Och nu har däcktillverkaren Michelin, som ansågs vara ansvarig för fiaskot, beslutat att betala tillbaka biljettkostnaden till åskådarna. Michelin varnade 7 stall och totalt 14 bilar för osäkra däck i tävlingen. I damernas kvartsfinaler i Wimbledon var 4 av 8 spelare från samma land. En till synes stor rysk dominans. Men bara en av dem gick vidare till semifinal. Och det var den regerande mästarinnan Maria Sharapova som slog sin landsmaninna Nadia Petrova. Första set gick till tiebreak innan Sharapova kunde avgöra. Men i andra set mattades Petrova och Sharapova, som inte tappat ett set hittills, vann med 7-6, 6-3. I semifinalen väntar Venus Williams från USA som slog ut fransyskan Mary Pierce. Pierce spel i första set påminner om genomklappningen senast i öppna franska. Och Williams vann det blankt. Men i andra kom Pierce tillbaka. Ivrigt påhejad av Londonpubliken pressade hon Williams i ett långt tiebreak och brände dessutom 2 setbollar innan Williams kunde vinna med 6-0, 7-6. På den andra halvan hade Amelie Mauresmo, som servade här, inga problem med Anastasia Myskina. Fransyskan vann enkelt i 2 raka med 6-3, 6-4. Och får på torsdag möta första sidade Lindsay Davenport, som slog ut dagens tredje ryska, Svetlana Kuznetsova, med 7-6, 6-3. Och igår blev även Jonas Björkman i par med Max Myrny klara för 3:e omgången i dubbel. Och senare idag spelar Thomas Johansson kvartsfinal mot David Nalbandian. Och så ska vi bara avslutningsvis säga till er att ni inte får missa SVTs sändningar från för-VM i fotboll, match om 3:e pris samt final. Och ni följer hela dramatiken ikväll på SVT. Därmed säger vi tack och lämnar över till A-ekonomi. Tack. Stockholmsbörsen har nyss öppnat och det är med att gå upp 0,4%.
Statliga Vattenfall anklagas av det tyska industriförbundet i Hamburg för att ha för höga priser och därmed hota den industriella utvecklingen i området. Vattenfall tillbaka visar kritiken som man menar är obefogad. Regeringen vill höja åldersgränsen för när man ska kunna börja ta ut pengar från en privat pensionsförsäkring, skriver Dagens Industri. Motivet är att Sveriges ekonomiska system inte tål detta. EU-kommissionen ska granska om statens miljardpaket för att rädda biltillverkningen vid Saab i Trollhättan strider mot EUs regler. Paketet innehåller bland annat satsningar på vägar, järnvägar och forskning. Kronan har försvagats mot både dollarn och euron nu på morgonen. En dollar kostar 7,83 och euron står i 9 kronor och 42 öre. Och vädret då? Vad har du att erbjuda, Helen? Ja, jag har sol att erbjuda men också moln och en del regnskurar. Och regnskurarna, de har ju under natten nu dragit ner här i nordvinden ner över Norrlandskusten och de ostligaste delarna utav Svealand. Och kommer så småningom också under dagen troligen att stryka förbi Gotland. Men de här regnskurarna, de rör sig allt mer österut och så småningom så kommer de att dra bort. I resten av landet så handlar det om växlande molnighet och för de västra delarna av landet mer eller mindre klarblå himmel här under dagen. Den här nordvinden, den är tidvis frisk eller hård här ute längs kusterna. Och även den kommer så småningom framåt kvällen att avta allt mer. Och temperaturerna, ja, de kommer att ligga omkring 20 grader här i Götaland och Svealand. Möjligtvis upp emot 22-23 grader i de inre delarna av Götaland. Men upp över Norrland har vi lite lägre temperaturer att vänta. I fjällen bara 12-13 grader. Alla de här molnen, de kommer att dö bort framåt kvällen och natten. Det blir en ganska så klar natt och sen imorgon så dyker det upp nya stackmoln. Och morgondagen kommer alltså att bjuda på övervägande soligt väder med bara lite lätt molnighet och med dagstemperaturer som troligen kommer att ligga lite högre än de vi har idag. Det börjar vara dags att säga tack för oss för idag. Trevligt. Sådana här gamla grejer som vi pratade om för en stund sedan, du är expert på det här. Om du hade chansen, vad skulle du välja? Jag är inte expert vill jag bara säga, men då jag vet direkt vad jag skulle vilja ha. Jag älskar Stig Lindbergs servis. Ja, så. Den tycker jag är jättefin. Om ni fick chansen att plocka någonting här och ta med hem, vad skulle det bli då? Jag skulle absolut ta den här. Orange plast. Ta för dig. Jag tycker det är, för det första är färgen helt fantastisk. Orange och sen så tycker jag plast måste verkligen uppgraderas. Bra att ta med på bandet. Ja, absolut. Mycket bra. Pelle? Ja, jag tycker den där tekannan ser rätt mysig ut. Ja. Den, jag tror vi har behov av en sån också. En kopp te efter en lång morgon i studion. Ja, varför inte? Henrik? Ja, men jag är lite besviken. Du plockar mitt första val och Pelle plockar mitt andra val. Du får alltså, det! Ja, men annars så tänkte jag säga, vi hade födelsedag i familjen igår och det var inga smycken som delades ut så jag kan plocka den här i så fall. Ja, och ge till flickvännen. Helen? Precis. Jag tog den här. Jag har faktiskt, eller mitt första persilin som jag köpte, det var just den här serien. Så det är lite nostalgi. Nu över till Ayla och sommarlovsmorgon. Sommarlovsmorgon. Ja, nej men det här, jag tycker faktiskt det är rätt kul med de här. Det är lite grann det vi står här.